Så, hej och välkomna till en ny YouTube-video där vi ska köra så här, där vi ska göra ett personligt test. Jag har gjort det här innan, men mot slutet, typ mot halva, så har jag alltid varit så här, bara, nej faktiskt, jag bara kör någonting random shit. Så att jag vet vilken personlighetstyp jag har. Typ. Men nu ska vi ta reda på det tillsammans, vilket ska bli nice. Och jag gör det på 16personalities.com. Så att, nu kör vi! Du har svårt att presentera dig för andra människor. Stämmer lite grann. Du går ofta dina egna tankar så att du ignorerar och glömmer bort din omgivning. Stämmer ibland. Du försöker svara på dina mejl så snart som möjligt och inte kan ha, stämmer inte. Jag har typ 4000 ordlösta mejl. Du har lätt för att släppa av och fokusera även när du är utsatt för... Det går på. Ibland. Ibland inte. Det går på. Du känner dig överlägsen andra människor. Ja, lite grann. Men det beror på vilket humör, men oftast ja. Att vara organiserad är viktigare för dig än att anpassningsbar. Stämmer relativt bra. Du är vanligt mycket motiverad energi. Ja, nej. Det är viktigare för dig att ingen blir upprörd än att du ska vinna en diskussion. Stämmer inte. Bitch please, I'm gonna win. If we cry. Du känner ofta att du måste rättfärdiga dig själv inför andra människor. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men jag tror att jag gör det. I en diskussion är sanningen viktigare än att människors känslor. Stämmer. Du oroar dig sällan för hur dina handlingar påverkar andra människor. Alltså ibland. Men, ja, nej. Din arbetsstil är mer likt slumpmässigt energitoppar än ett metodiskt... Stämmer. Ofta avundsjuk. Jajamensan. En intressant bok eller ett vidspel är ofta bättre socialt. Stämmer inte. Att kunna utveckla en plan och kolla sig till den är viktigare än är den viktigaste delen av varje projekt. Stämmer inte. Det här är jag. Här börjar vi, där går vägen. Och sen maj. Dina känslor styr dig mer än du kan styra dem. Stämmer. Du tycker om att gå i sociala vänster. Du kan vara utklädd eller spela något slags rollspel. Nej, rollspel låter ju läskigt. Du tillbringar ofta tid med att utforska orealistiska, opraktiska men ändå spännande idéer. Stämmer inte. Du vill hellre improvisera än att lägga tid på att detaljplanera. Stämmer lite. Du är relativt reserverad och lugn person. Stämmer, tror jag i alla fall. Jag är ganska lugn av mig. Om du hade ett företag skulle du tycka att det är mycket svårt att avskeda dig som är lojala men som underpresenterar. Stämmer. Du begrundar ofta orsakerna till men... Nej, fan inte. Logik är ofta viktigare än hjärtat när det gäller att fatta viktiga beslut. Du ser dig själv som mycket känslomässigt stabil. Aj. Du sprudlar ofta utforskade idéer och planer. Nej. Du skulle inte kalla dig själv en drömmare. Nej. Du har vanligtvis svårt att slappna av när du talar inför många människor. Jajamensan, så nervös som jag blir. Generellt sett förlitar du dig mer på erfarenhet än fantasi. Stämmer. Du oroar dig för mycket om vad andra tycker. Stämmer. Om rummet är fullt med folk håller du dig längs väggen och undviker mitten. Stämmer lite faktiskt. Du har tendenser att skjuta upp saker tills det inte längre finns tillräckligt med tid för det. Stämmer. Du känner dig mycket orolig i stressade situationer. Inte orolig, men... Nej, inte orolig. Du tror att det är mer givande att bli omtyckt av andra än att vara kraftfull. Ja. Det här är inte den jag brukar få. Gud, jag har tydligen bytt. För nu är tydligen ISFP-T-äventyrare. Jag förändras under dagens lopp. Jag vaknar som en person och när jag går och lägger mig är jag helt säker på att jag är någon annan. Ja, det var citat från Bob Dylan.
Jag brukar alltid bli den här entreprenör, ESTP. Alltid. Men jag är fortfarande gul i alla fall, så det har jag inte gått ifrån, men... Det är vad jag har valt. Jag är tydligen inte en ESTP, som jag alltid har trott. Utan jag är en ISFP. Men man kan inte exakt 100% lita på så här webbaserat test, utan jag är ett riktigt test. Men jag är just nu i alla fall en ISFP-gul. Och det var allting för idag. Glöm inte själv att gå in och kolla på 16personalities.com, står här. Så hörs och syns i nästa video. Glöm inte att kommentera eller prenumerera eller komma föregående videor, så hörs vi sen. Puss och kram.